Farida Alabani och Mahi Akter har bott i Sverige sedan de var några år gamla. Deras föräldrar har jobbat här i många år, men i och med att föräldrarna inte bott här hela sina liv riskerar de sämre pensioner än om de vore infödda svenskar. Jag vet att jag oroar mig och jag vet att många med mig oroar sig väldigt mycket. Att vi träffar många som är väldigt oroliga för hur det kommer bli för deras föräldrar när de går i pension. Och många räknar kallt med att de kommer behöva bidra ekonomiskt till sina föräldrars dagliga uppehälle. Man brukar prata om att det är så att ta 7 år att integreras i det svenska samhället. Liksom. Och så blir det ju att det är liksom en falsk sanning. För att det är som man kanske har levt här sedan då i 30 år. Och sen så får man det kvitto tillbaka. Att säga, nej, men du är fortfarande inte integrerad för att det här systemet passade inte dig. På Göteborgs universitet har man för första gången sammanställt en stor samling data om utrikesfödda som kommit hit efter 1970. Resultaten visar att för invandrare från låg- och medelinkomstländer ökar svårigheten att få jobb kraftigt om man är över 40 år när man kommer hit. Och det får konsekvenser. Ungefär 1% av de som är födda i Sverige är vad man kallar dubbelt fattiga och har både låg inkomst och saknar tillgångar. Motsvarande siffra för äldre utlandsfödda är 33%. Ja, det är ju som så att pensionssystemet har ju byggts om så att det kräver att man har funnits i landet 40 år för att få full garantipension. Och har man inte gjort det så har man inte den rättigheten. Och det är klart det är mycket det som skapar det vi har sett då. Farida och Mai vill sprida kunskap om hur pensionerna fungerar och har tillsammans med andra unga med utlandsfödda föräldrar bildat nätverket Pensionsrättvisa. De hoppas också få igång en debatt om vilket pensionssystem vi ska ha i framtiden. Det är därför jag engagerar den här frågan och det är omöjligt när man förstår hur det här systemet är funtat att inte vara orolig för ens föräldrar. Det är liksom inte gjort för den kroppen, den människan. Och det är knappt gjort för någon som har levt hela sitt liv i Sverige med en hyfsad lön. Så att då är det ju verkligen inte gjort för våra föräldrar.